föreläsning 1. Nu börjar det på riktigt. Och, men innan vi börjar på riktigt så ska jag väl än en gång poängtera vikten av att ni går in och registrerar er på kursen. Och när ni har gjort det, ni loggar in på CoursePress, går in och går in på den här profilinformationen där ni fyller i ert användarnamn på GitHub. Mitt är MTSLCK. Alltså, det är mitt namn utan vokaler helt enkelt. Och nu ska ni då tala om vilken stad ni befinner er i och ja, det är det vi behöver ha reda på. Men framförallt alltså ett användarnamn på GitHub, och då måste ni såklart ha skaffat ett användarnamn på GitHub. Alla redan, va? Och när ni har gjort de grejerna, då kommer jag få reda på det. Och då kommer jag komma köra lite skript här som genererar upp det åt er. Det som behöver skapas på GitHub, det här som är repron, och ni kommer få 3 stycken var som är helt privata för er. Och den där informationen, hur ni går tillväga, det hittar ni ju såklart i kursboken då. Där det finns information om hur ni bär er åt när ni ska meddela kursledningen er profilinformation. Va? Så det är bara att följa den här till punkt och pricka och göra exakt som det står där. Skicka inte några mejl eller via några andra typer av sociala medier ert användarnamn i GitHub, för så vill vi inte ha det, utan följ anvisningar som finns i guiderna. Va? Vi har inte hunnit köra några skript än så länge som genererar upp det. Det är 208 registrerade för närvarande på kursen och ni är 135 som har fyllt i den här profilinformationen. Det är jättebra. Så efter föreläsningen här då, om jag orkar, eller om jag ska åka hem och bädda ner mig igen då, som jag gjorde igår, så kommer jag generera upp de här 135 teamen och 135 gånger 3. Repon åter. Och då kommer ni kunna jobba och följa alla anvisningarna som finns i guiderna här. Men det är inte förrän jag har kört och genererat upp det som jag kommer alltså att göra här efter föreläsningen, förhoppningsvis i alla fall. Va? Vi får se hur många ytterligare som har registrerat sina föreläsningen är slut för dagen då. Ja, så var det en fråga förresten angående schemat här. Det var någon krock här för några mot den andra kursen som ni läser, som är motlagd gentemot den. Det var torsdag eftermiddag. Det är schemat som gäller än så länge. Det har inte blivit några förändringar på den här punkten. Jag räknar med att ha en föreläsning 12:15 på torsdag här i alla fall. Så får vi rota vidare i det här, för det har inte rotats färdigt i om det är någon krock eller inte. Men håll koll på schemat där, så får ni reda på allting som ni behöver få reda på. Men tills vidare det som gäller, det som står här alltså. Och nu ska vi börja med att programmera då. Hur många är det som har programmerat här tidigare? Ja, alla händer ska gå upp. Alla programmerar utan att man vet om det. Jag menar, varenda grej som ni gör är någon typ av programmering, om man så vill. Och det vill ju jag att man ska titta på det på. Va? Bara för att inte det här ska vara allt för svårt då. Men nu ska vi göra det knöligt. Nu ska vi instruera en väldigt generell maskin, en dator, att den ska göra saker och ting åt oss. Och då måste vi prata lite på datorns språk då. Inte på den lägsta nivån, utan vi ska ju använda oss av JavaScript. Vi måste ha någon form i alla fall av förståelse runt omkring det här. Och ställ gärna frågor under föreläsningen. Va? Det är bara att slänga upp handen här, så om jag nu tycker mig ha tid då, så ber jag ställa frågan då. Och har ni frågor på distans, då går och gör ni via kursens Slack. Kanal då. Det är där ni lämpligen gör det, så kommer jag ha koll där, så gott som jag kan ha koll på det när det händer något. Så sitter ni på distans, då kör ni via Slack och ställer frågorna. Och är de tillräckligt bra, så svarar jag på dem. Men vi får väl se.
nästan lite för ljust här inne, va? Okej då, ska bara gå tillbaka till kursens webbplats här igen, tänkte jag. Ska ni sitta och skriva allting då och anteckna ihjäl er? Alla de här bilderna som visas. Nej, det behöver ni inte göra, utan på kursens webbplats så finns det föreläsningar, så finns det då föreläsning 1, 2, 3, 4 och så vidare. Varje föreläsning börja med ett antal nyckelord då, som tar upp, som då visar egentligen vad det är för någonting som kommer att tas upp under föreläsningen. Det är bara för att ni enkelt ska kunna hitta andra källor till informationen, just kanske kurslitteraturen då, som ni hittar under resurser, vilka kapitel det är och vilka olika avdelningar det är, eller underkapitel som föreläsningen tar upp. Så idag kommer jag att prata lite historia, datatypen, number, string, boolean, object, type of, operatorn. Och lite operatorer och så lite andra grejer, en hel del med andra ord. Okej, var någonstans då? Jo, i kurslitteraturen så hittar ni det som jag kommer prata om i kapitel 1, kapitel 2 och kapitel 3. Kapitel 2 och 3 så är det vissa rubriker som bara som kommer prata om. Men som ni ser här så finns det ju länkar här också. Så här kan man liksom bara gå in och klicka då och titta på, okej, vad är funktionen för någonting? Okej, då hamnar vi rakt in i kurslitteraturen där, så det här diskuteras. Så förhoppningsvis så ska ni ha... Det är rätt så enkelt för er, både innan och efter föreläsningen, att hitta andras källor till runt omkring det som jag står och pratar om under föreläsningen. Va? Här kommer ni också hitta såklart då, den inspelningen av föreläsningen som görs. Det som jag gör inledningsvis här nu då, det är att jag lägger ut det råa formatet så som det ligger på YouTube, för det är där det hamnar. Sen så kommer jag att bearbeta det där lite och klippa bort saker och ting och sådär. Men den bearbetade materialet kommer så småningom att hamna här. Men ni har alltså tillgång till föreläsningen när den är slut. Och när jag har lagt ut den här. Men annars så finns den ju att hitta om man nu klickar på strömning där. Det var väl det som jag vill säga runt omkring det där. Och då hittar ni... Den här HTML-presentationen. Jag gör mina presentationer här med hjälp av HTML och JavaScript. Och där hittar ni som sagt allting som rör det här. Så där kan ni kika på när som helst egentligen. Och då kan ni, behöver ni inte sitta och skriva av allting. Det här är det som jag vill komma till. Utan ni kan sitta här och verkligen fundera på vad det är för någonting jag säger. Istället för att fokusera på att skriva av det som jag står här. Va? You do as you please. Men... Programspråk, för ja, JavaScript är ett programspråk. Hur såg det första programspråket ut då? För den första datorn. Ja, det såg ut som det där exemplet som jag har här. Det var bara massa ettor och nollor. Och de där ettorna och nollorna, de ställde man med mekaniska brytare. Och sen så på något sätt så talar man om för den här generella maskinen, datorn, att det här... Koden då som det här representerar, de här ettorna och nollorna, den skulle köras. Och ut skulle man få ett resultat. Så där gjorde man i programspråkens begynnelse. Men nu har vi ju lite andra programspråk att välja mellan än bara skriva ettor och nollor. Eller ställa in ettor och nollor på en generell maskin med hjälp av brytare. Utan nu kan vi ju ta och skriva programspråk. Eller skriva program med mängder med programspråk. Jag har skrivit att det finns tusentals där. Det kanske finns tiotusentals. Jag vet inte hur många språk det finns egentligen. Men ett språk som jag vet finns. Det är det som vi ska läsa i den här kursen. Det är JavaScript. Och precis som det står i kurslitteraturen för det där som jag snott det här exemplet. Det som den här lilla kodsnutten gör här. Det är att den summerar talen 1 till och med 10. Och det är exakt det som
ettorna och nollorna gör där uppe. Vilken tur, det har blivit lite utveckling här beträffande programspråk så vi slipper lära oss hur man skriver kod och program med hjälp av massa ettor och nollor. För det är det som CPUn i datorn sedan man exekverar, kör då, för att man ska få ut ett resultat då. Utan vi kan ju skriva på ett mycket enklare sätt. Enklare, ja, om 9 veckor kommer ni tycka att det här är enkelt i alla fall, va? Så här har vi bara helt enkelt en upprepning där man summerar 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 och så vidare. Ända upp till och med 10. Och i det här fallet så presenteras det också sen dessutom i ett konsolfönster då. Inte en webbläsare eller någonting sånt där, för det kommer vi inte hålla på med överhuvudtaget i den här kursen när vi skriver programkoden. Utan det kommer vi bara ha terminalfönster på det ena eller andra sättet. Men 55 kommer jag att skriva ut i alla fall hur som helst. Varför finns då JavaScript? Nu ska jag inte köra den här lilla ljudfilen. Jag brukar soppa till det här när man spelar in saker och ting, så jag ska inte göra det. Men där kan ni ju lyssna på och försöka identifiera att det är ett modem som piper. För det var på det viset som vi, när vi började med att kommunicera mellan datorer, egentligen, alltså datorerna som vi hade hemma, våra stationära datorer hemma, så skedde det via telefonlinjer. Och då använde vi en modem då, som pep och kött och sådana grejer. Och det här var innan mitten på 90-talet. Och då blev det ju liksom intressant lite det här med webben och samla information. Och då hade man ju formulär som man fyller i, va? Precis som ni fyller i formulär idag när ni kan kanske besöka en webbplats som kräver att någonting sånt sker. Och då var det intressant alltså att titta på om, jaha, är det här formuläret korrekt ifyllt? Finns det en postadress? Finns det ett telefonnummer uppgivet? Och så vidare. Och så som det gick till i början då, då var man ju, satt man ute på klienten och som via modemet så skickar man ju den här informationen till webbservern. Och webbservern kontrollerar alla de här grejerna. Jaha, det saknades en adressuppgift. Och sen så skickades det här felet meddelandet tillbaka till den som hade postat den här informationen. Och det kunde ta upp till en halv minut och ibland mer. Var det någon schysst användarupplevelse tror ni när man satt och väntade på en halv minut innan det där modemet hade pipt färdigt innan man fick ett felmeddelande? Nej, det var en taskig användarupplevelse. Så okej, då, hur löser vi det här då? Ja, vi kan ju inte överföra hur mycket information som helst. I alla fall inte på den tiden, det kan vi inte idag heller. Alltså, men istället för kanske att det tar en halv minut och mer som det gjorde då i begynnelsen av det här, så idag så tar det alltså delar av en sekund. Men då valde man ju då istället för att man skulle validera och kontrollera så att det här formuläret var ifyllt på ett korrekt sätt på servern då. Så om vi vill att det här ska gå mycket snabbare, vad gör vi då? Jo, men då flyttar vi ut det till den som fyller i formuläret, alltså ute på klienten då. Jaha, men då måste vi ha något sätt att skriva programkod då, så att vi i webbläsaren så att säga då, kan undersöka om det här formuläret är korrekt ifyllt. Voilà. Och det här är liksom begynnelsen till det som sedermera blev JavaScript då. Och det finns många historier om varför det kallas just JavaScript-språket, men vi ska inte fördjupa oss i det annat än att vi kan säga att ja, på den här tiden så var det väldigt hypat språk som hette Java. Och så vill man sälja in ett nytt programspråk, så varför inte kalla det någonting med Java då, så JavaScript. Väldigt nedbantad version av det hela. Men hur som helst, vi fick alltså ett språk då inbäddat i vår webbläsare som hade förmåga då att validera det här formuläret och dess data. Helt plötsligt så behövde vi inte liksom sitta och vänta en halv minut på att få reda på att det saknas information i det här formuläret, utan vi fick det direkt. Så 95, då kom den första versionen av JavaScript. JavaScript 1.0, och det var med hjälp, det var en webbläsare som heter Netscape Navigator 2 till och med.
Och sen så efter ytterligare 2 år då så kom den första standarden då, och det var JavaScript 1.1, och det standardiseras inte till namnet JavaScript för ett produktnamn, utan då blev det ECMAScript istället. Så det var ECMAScript 1 som det. Och den där standarden då beskriver då syntax, alltså hur skriver man saker och ting egentligen. Typer. Jaha, vi ska behandla massa olika typer av data här. Text, information, tal och andra grejer, va? Satser, nyckelord, reserverar ord, operatorer och objekt. Okej, det är det som den här standarden innehåller då. Och rätt så snart då så insåg man väl kanske att jaha, den här standarden hade väl vissa brister, så då får vi väl göra tillägg och förändringar i den här. Då dök ECMAScript 2 upp, och rätt så kvickt därefter så dök ECMAScript 3 upp då. Sen så dröjde det 10 år innan nästa version kom då, ECMAScript 5. Och boken som vi använde oss av i den här kursen, den baseras på ECMAScript 5. Så där finns det inga nyare konstruktioner som senare versioner av standarden erbjuder. 2011 så kom ECMAScript 5.1, och sen så dröjde det ända till 2015 innan det kom en jättestor uppdatering. ECMAScript 2015 är ES6. Och mer eller mindre är det den standarden som vi kommer jobba med i den här kursen. Eller om det blir ECMAScript 2017, för det har blivit mycket, mycket tätare har man bestämt sig för att göra förändringarna av standarden. Man ska inte liksom vänta 5 år, 10 år och samla på sig tusentals, tiotusentals förändringar av standarden och av språket JavaScript, utan man gör det lite i taget. Så varje år kommer en ny version, och i juni nu så kom ECMAScript 2017 ES8. Jag vågar nog sätta rätt så mycket pengar på att det kommer, nästa version kommer juni 2018, för de rullar på varje år. Och vi försöker alltid hålla oss i framkanten i kurserna här som har med de här programmen som ni läser att göra. Så okej, då kör vi den senaste standarden, vad nu verktygen stödjer för något, va? Och det var därför det var så himla viktigt när ni tar och installerar Node att ni väljer Current där och inte den här Long Time Support-versionen. För den kanske stödjer ECMAScript 5 eller någonting sånt där. Nu gör den inte det, men vi ska ligga i framkanten här med saker och ting. Så därför så ska vi försöka oss använda oss av den senaste standarden som finns. Okej, okay, vad är det för någonting som är intressant om JavaScript då? Tydligen är det någonting som har figurerat och funnits sedan mitten på 90-talet, i alla fall ute på klienterna då. Ja, men det har blivit en liten förändring där också. I och med Node.js då så kan vi börja använda JavaScript även när vi kör på servrarna. Så helt plötsligt när vi ska skapa webbapplikationer, vilket ni så småningom kommer att göra, va? Efter några kurser här. Så kan man både skriva JavaScript på klienten och på servern. Vi behöver liksom inte kunna flera olika språk beroende på var någonstans ens applikation ska exekveras. Om det sker på klienten, det vill säga datorerna som ni sitter på och jobbar med nu då till exempel, eller följer föreläsningen via. Eller om det sker på en server då. Så kan man använda sig av JavaScript i båda fall. Men fortfarande är det ju så här, trots att det var ett programspråk, så är ju under huvudet allting är fortfarande bara ettor och nollor. För det är bara ettor och nollor som CPUn klarar av att jobba med. ALU då, alltså aritmetiska logiska enheten då, som ska göra matematiska operationer. Så vad det nu kan vara för någonting. Den kan bara jobba med ettor och nollor. Så i princip, det vi gör när vi skriver programkod då, och all kod och alla program som ni exekverar i era burkar. Alltså det är bara en ström med ettor och nollor och ingenting annat. Och hur ska de här ettorna och nollorna tolkas då? Ja, det kan man ju fråga sig då. Och jag menar, alltså, det är ju inte bara ett och noll som vi vill uttrycka när vi skriver applikationer. Utan det är ju så mycket mer, va? Vad ska de här ettorna och nollorna symbolisera då? Ja, om vi nu ska titta på något väldigt enkelt här nu också, ett tal.
Så om jag säger då 438 spänn då, ni ska betala det för ni har köpt någonting i någon affär. Ja, då håller ni fram 438 kronor, va? Då förstår ju ni där, alltså 400 då, ja, säg då 400 lappar behöver ni. Och så en 20 och en 10 och så en 5 och 3 stycken 1 kronor, va? Det, så blir det väl, va? Det blir väl 438 det, kronor. Men om det är någon som hapslar ut sig, ni ska betala 001 01 010, liksom, vad är det för någonting då? Ja, då måste man ju veta om att det här är ett binärt tal då, det vill säga vi har talbasen 2 istället för talbasen 10 som vi har när vi pratar om 438. 4 står för 100 talet, va? 3:an, det står för 10-talen, 3 stycken. 8:an står för entalen, va? 400 plus 30 plus 8, det blir 438, va? Okej, här har vi talbasen 2 istället. Så den första nollan här, om vi nu läser från höger till vänster, den representerar alltså talet 1. Den nästa, 2, nästa, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 20, 56, 40, eller 20, tappar jag bort mig. Men skitsamma. Vi har talbasen 2 i alla fall. Och det här blir alltså, vi har en 2 plus en 8 plus 32. Så 32 plus 8 plus 2, det blir 42, va? För jag menar, datorer kan bara prata om ettor och nollor. Men hur ska man då veta att det här ska betraktas som ett tal då? Jag menar, har vi ett program så är det ju mängder med ettor och nollor. Vilka ettor och nollor är det som ska räknas som ett tal? Vilka ettor och nollor är det som ska räknas som text? Ska det vara något decimalt tal? Som pi 3,14 eller vad det nu kan vara för någonting. Vi behöver alltså på något sätt dela in den här jättemängden med ettor och nollor på något sätt. Eftersom de här ettorna och nollorna, de kan ju representera värden, data som är av olika typer. Jag menar, är det en siffra eller ett tal? Eller är det lite text? Eller vad handlar det här om för någonting? Vad är det för någon typ av data egentligen som det här representerar? Vi kan ju ha tal, vi kan ju ha strängar. Till exempel text. Strängar heter det på program när vi programmerar. Jo, då har vi ju olika datatyper och man brukar säga att JavaScript är ett löst typat språk. Får väl återkomma till egentligen vad det där innebär. Men vi har en mängd olika behov av att representera data i våra applikationer. Och då finns det 5 stycken enkla, och primitiva ibland kallar man då, datatyper om vi håller på i JavaScript. Och då finns det något som heter undefined, null, boolean, number och string. De vanligaste som man jobbar med egentligen kanske när man skriver applikationer då, det är number och string. Man måste ju såklart ta koll på de övriga 3 också. Och ibland då så är man ju behov av då att vi ska skapa ett program som kan hålla ordning på personer. Och då behöver vi veta kanske var personen bor, namn, födelsedatum och kanske ännu mer information runt omkring den här personen då. Och då behöver vi på något sätt kunna paketera ihop och klumpa ihop alla de här uppgifterna om en person. Och då gör vi det och så skapar vi någonting som då kallas ett objekt. För ett objekt kan innehålla flera olika värden. Men det är alltså viktigt att kunna veta och hålla koll på när vi skriver våra program. Vad är det för någonting den här strömmen med ettor och nollor, vad representerar den för någon typ av data? Då kan man jobba då med operatorn typeof. För den kan då tala om för oss vilken typ av data det egentligen är. Och nu skriver man ju sällan typeof 42 utan man skriver typeof och så namnet på någonting som heter en variabel som jag strax kommer till vad det är för någonting. Men därför ser vi lite exempel då på några av de här grundläggande
typerna som finns i programspråket JavaScript. Och de här typerna det är det som vi bland annat hittar då i standarden som finns, som talar om att de här typerna ska finnas helt enkelt. Så type of 42 då, det är number. Type of och så 3.14, inte 3 decimalkomma 14 utan här är decimalpunkt, eftersom det var jänkare som hittade på det här så får man väl hålla sig till decimalpunkt och inte använda sig av decimalkomma när vi programmerar. Så det där är helt enkelt också ett number. När vi håller på i JavaScript så gör vi ingen skillnad på heltal eller tal som innehåller decimaler, som man kallar då flyttal när vi programmerar, eller floating point number. Ska vi skriva en text som hänger ihop, alltså det vill säga det som man benämner sträng, då gör vi det och sätter det inom apostrofer när vi kodar. Jaha, ja, men jag har minsann kodat JavaScript tidigare och jag har använt citattecken istället. Ja, det går jättebra att göra, men inte i den här kursen, för här har vi bestämt att man ska skriva det inom apostrofer. Finns det någonting som heter booleska värden också, och då är det ju datatypen boolean som det är frågan om. Det kan bara vara antingen vara sant eller falskt. Och vi kan då ta och skapa objekt här nu då. Lite information om någon person som heter LNU, vars ålder är 42, och så sätter man det inom måsvingar, eller som det heter då, klammerparenteser. Då blir det ett objekt, så därför när man skriver type of och så vidare så blir det just objekt man får reda på. Och sen en liten kuriosa grej där. Man kan också titta på datatypen av en funktion, och då får man inte objekt som svar utan då blir det function, men det är faktiskt ett objekt i botten i alla fall. Men alla den här strömmen med ettor och nollor måste på något sätt resultera i någonting av det här. Och det är det som vi bestämmer när vi skriver våra program. Hur ska den här strömmen med ettor och nollor betraktas egentligen? Så, då kan vi titta lite närmare på datatypen number då. Och vi kan representera tal på ett antal olika sätt här. Man kan skriva det rakt upp och ner. 42, okej, då blir det ett heltal då av typen number. Vi kan skriva 3.14, 3.14, eller 3, ja. Och då blir det ett decimalt tal, ett flyttal. Och sen så kan vi använda en annan notation, e-notationen här. Och det blir samma sak som att skriva något gånger 10 upphöjt till, ja, vad det nu ska vara för någonting. Det är ju inga konstigheter det här, för så här har det väl sett ut i matematiken som ni har läst en gång i tiden. Och likadant när det kommer till någonting som kallas aritmetiska operatorer, det vill säga plus, minus, gånger, delat med och vad det nu kan vara för någonting. Okej, fungerar precis på samma sätt som inom matten, så det är inga nyheter där heller. Alltså ska man addera två tal, okej, då kan jag bara skriva 23 plus 19 och då kommer jag väl få ut värdet 42. Okej, då kör jag Windows här, så därför så har jag dragit igång en kommandoprompt och sen så kan jag köra igång Node. Så rensar jag upp det där fönstret lite och skriver jag 23 plus 19 här nu då, med lite mellanslag emellan, så kommer den här att räkna ut det här åt mig, va? Och jag får ju värdet 42. 115 minus 73, lite svårare att läsa, så därför tar jag mellanslag mellan operatorerna här. Plus och minus var det, det där råkar väl också bli 42, och 7 gånger 6 då, det blir väl också 42, och 210 dividerat med 5, det blir också 42. Jag menar plus minus gånger och delat, fastän det fungerar precis som vanligt, inga konstigheter överhuvudtaget.
Vad blir det där då? Då står det procent där. Det är restoperatorn här, eller modulusoperatorn som den också kallas i lite olika sammanhang. Jag tar det exemplet jag brukar köra med i det här fallet. Det där är tre stycken hårda karamell. Förlåt mig, tre. Det är fem hårda karameller. Jag har två tjejer där hemma. De har fått tag i de här fem hårda karamellerna då. Och sen så ska de ju dela de här systerligt. Och det innebär ju inte att den äldste tar dem. Tar tre och den yngste får resten, helt enkelt. Nej, det här ska delas upp då. Hur många hela tabletter kan vi få ut då? Eller hela karameller? Förlåt? Det blir 15 och sen 19. Ja, vi ska se här. Sen ser ni med blått här då. Ja, det får ni väl göra. Om det inte går att dela på dem där. Skulle det gå att dela på dem, då blir det ju 2,5 var, va? Eller hur? Men jag sa att de var hårda karamellerna, då går det inte att dela på dem. Kan vi inte dela på dem så blir det där ju 2 då, va? Och resten då? Ja, det är det vi får reda, det är det som vi får reda på med hjälp av restoperatorn. Ja, har vi tagit bort alla hela så hur många är det som återstår då? Ja, en då. Så då får ju mina döttrar då, Johanna och Emma, som de heter, de får 2 stycken karameller var. Vem får den sista? Nej, det är inte jag, för jag är diabetiker. Utan det är min fru som får äta upp den där. Men det där är restoperatorn. Och om vi då tittar på det exemplet som finns här. 19 modulo 5 då. Då kan man ju fundera på, vad blir det där då? Ja, så kan man sänka. Och det är ett rätt tänkt. Det som jag får här nu på campus här är att det där blir minsann 4 och sen en liten utläggning om hur man kan tänka när man räknar fram det där. Och det är ju mycket riktigt alltså att man kan ju tänka så här då. Vad blir 19 dividerat med 5? Ja, det blir ju inte 3,8 i, om det är hårda karameller, det blir ju 3 då. Och 5 gånger 3, ja, det blir ju 15, va? Och 19 minus 15, det blir ju 4. Och 19 rest 5, det råkar bli 4 det också. Där har ni restoperatorn. Det är väl den enda som är lite annorlunda egentligen här jämfört med matematiken som ni är vana vid. Då, och då kan man ju fundera på vad sjutton har man för glädje av det här då? När man håller på att programmera. Ja, en rätt vanlig sak som man vill göra är att undersöka om ett tal är udda eller jämnt. Så om vi tar, vad blev det där? 356 587, är det udda eller är det jämnt? Ja, det är ju rätt så enkelt för er att bara titta och tala om för mig att det där är minsann udda. Men hur sjutton talar jag om det för datorn då? Restoperatorn. Och då tar jag modulo 2. Då kommer jag antingen få 0 eller 1 som svar. Så är det ett udda tal, då blir det ju 1. Och då kan jag bara undersöka, jaha, skriver jag det här uttrycket då, som jag kan kalla det här, 356 587 modulo, eller rest 2 här. Blir det då 1, då vet jag att det är ett udda tal. Då tar vi då ett jämnt tal här istället.
då får jag ju noll. Då reduceras det till att jag undersöker om resultatet av den här operationen, den här aritmetiska operationen, blir den ett eller noll, och då kan jag enkelt avgöra om det är ett udda eller jämnt tal. Har man inte koll på vad CSS 3.0 eller 3 är för någonting när vi håller på att styla våra webbsidor, då kanske man måste känna till lite runt omkring den operatorn för att kunna få en pyjamasrandig tabell till exempel. Som man var tvungen att göra en gång i tiden. Där man skulle växla varje rad mellan ett värde och ett annat värde kanske. Eller en färg och en annan färg, förlåt mig. Det är en tillämpning där det kan vara intressant med att jobba med den här operatorn. Okej. Okay. Sen har vi någonting som heter prioritet det här också. Och det där innebär helt enkelt att 2 plus 3. Vi gör så här, vi ska rensa lite här. 2 plus 3 gånger 4. Vad blir det egentligen? Nej, det blir inte 42 som det brukar bli hittills. Men, det blir väl 14, va? Eftersom den tar 3 gånger 4 först som blir 12 och sen så plus 2. Och då får vi väl 14. Men om det är nu som så att jag vill ta 2 plus 3 gånger 4. Då får jag jobba med parenteser. För att tala om att den här operationen 2 plus 3, den ska minsann göras först. Eftersom multiplikation har en högre prioritet än vad plus har. Va? Det är precis som i matematiken, det är inga konstigheter. Och precis som det är i matematiken när vi tar och skriver saker och ting som vi vill ska, alltså om vi nu vill att, så att säga, en addition ska ske före en multiplikation. Då jobbar vi med parenteser och det gör vi i JavaScript också. Så det här borde väl bli 20 typ, va? Så det är bara att komma ihåg de här grejerna, så, eller de kommer ni ihåg, så det här är ju ingenting nytt. Så tal kan vi då uttrycka med hjälp av datatypen number. Vi kan tala om det heltal. Genom att skriva literalen 42, 42 i det här fallet, eller 3 decimalpunkt, ja, 14, så har vi ett decimalt tal. Ibland så kanske man har sådana stora tal som man vill uttrycka det med hjälp av en exponentiellt tal, va? Ovanligt att man gör det, tycker jag väl. Har vi addition, subtraktion, multiplikation, division, och så har vi restoperatorn, och sen så hade vi det här med att multiplikation och division, det går före addition och subtraktion, precis som de gör när vi håller på med vanlig traditionell matte då, va? Och vi kan sätta parenteser runt omkring de här uttrycken om vi vill att en addition ska gå före en multiplikation till exempel. Hur stora tal kan man då uttrycka då egentligen här? Ja, om man nu tittar på det här, att tal lagas alltid med hjälp av 64 bitar. Så jag orkar inte ens räkna ut hur många olika, eller läsa ut hur många olika tal det är, men det är några stycken. Men om det här inte räcker till, om man har sådana gigantiskt stora tal då, positiva tal eller gigantiskt negativa tal, som liksom inte räcker till de här 64 bitarna för att uttrycka det här talet, vad händer då? Kraschar allting då liksom? Det bara försvinner ett stort svart hål, eller? Ja, nej, det gör det ju inte. Utan då hamnar vi på något som heter infinity då istället. Eller om det är något i sammanhang där man förväntar sig ett tal, ett number, och det inte är det. Okej, då blir det ju inte något tal, not a number. Så de är lite speciella de där talen. Så råkar man få infinity eller ett negativt infinity eller not a number, då kanske det är någonting som är lite, något fel som är trasigt, va? Ska vi se, jag fick en fråga där. Fungerar även hakparenteser? Och hakparenteser, då misstänker jag att det var i samband med om jag nu skulle skriva det på det här sättet. Kan det vara så?
Nu är det en fördröjning här på 10 sekunder, de som sitter och tittar på det här på YouTube. Så när jag ställer en fråga till den här som har ställt frågan till mig, så är det inte som så att personen är, ska jag inte säga retarded, men det tar lite tid innan han uppfattar att han har fått en fråga tillbaka. Men det kan jag bara säga här under tiden som har bekräftat att jag har tolkat hans fråga rätt här. Nej, så där kan man inte skriva, utan det måste vara parenteser. Hakparenteser har en annan innebörd. Eller? Det här förvånar mig jäkligt mycket, kan jag ju säga, så den ramlar vi inte ens in på. Men använd alltid parenteser, alltså. Aldrig hakparenteser. För hakparenteser använder vi när vi uttrycker någonting som kallas array, som vi kommer lite längre fram till. Det var datatypen number det. Och vi ska väl prata lite om datatypen string också. För det är någonting när man skriver program som man kommer att göra och behandla texter på det ena eller andra sättet. Och då använder vi datatypen string för att representera den här texten då. Och man kan alltså skriva egentligen strängar på tre olika sätt. Ja, minst i alla fall. När vi jobbar med JavaScript. Vi kan använda oss av apostrofer, det är det som vi använder oss av i den här kursen. Man kan använda sig av gravaccent också. Det är en liten sån här backtick som finns på 104 tangentens bord, så ligger den uppe vid backspacen där. Den har en liten speciell innebörd. Det är en nyhet som har kommit då. Jag kommer inte ihåg vilken standard det var, om det var 2015 eller 2016. Eller så kan man då skriva om citationstecken också då, va? Citattecken om man så vill. Men inte i den här kursen ska vi göra det. Gör ni det? Är det ju ett effektivt sätt att bli underkänd i samband med examinationen, för då följer ni inte kodstandarden. Men JavaScript som sådan tillåter användningen av det. Så när ni kommer att läsa andra exempel som är någon annanstans ifrån den här kursen, då kommer ni säkert garanterat att se att man använder sig av citationstecken. Men det ska inte ni göra. Inte i den här kursen. Den här kodstandarden som vi använder oss av, den kommer liksom att säga nej, det där går ju inte. Jag får ta och demonstrera det sen. Men alltså apostrofer som vi använder och så att säga koden, alltså kodstandard som vi använder i kursen och verktygen som ni kommer att installera eller har installerat kommer att tala om det här för er att nej, det där är inget bra sätt att skriva det där på minsann. Man kan ta och precis som när det gäller tal så kan man addera ihop strängar. Och i JavaScript så tycker man att det är jättebra att konkatenera strängar då, som man kallar det här. Varför ska man säga lägga ihop strängar? Vi ska ju hålla oss med lite fikonspråk här, så det är bara initierar som förstår vad det innebär att man konkatenerar en sträng, va? Det är ungefär som lite som sotaspråk och lite sådana här grejer, va? Men det här med konkatenerare kommer från latin catena som betyder kedja eller hopkedning. Man lägger helt enkelt ihop lite strängar då, så det går bra att lägga ihop strängar med plus emellan då, va? Är man då bevandrad i andra programspråk så kanske man fått islaget sig att man ska aldrig konkatenera strängar som till exempel i C-sharp. Utan där ska man använda sig på lite andra sätt. Men konkatenera strängar är inget bra sätt att göra det på. I JavaScript är det jättebra att göra det här. Så det är helt okej att konkatenera strängar. Ibland när man ska då skapa en sträng så kanske den blir väldigt lång, va? Så vill man kanske att den ska brytas efter 12 tecken eller vad det nu kan vara för någonting. Då kan man jobba med någonting som heter escape-sekvenser. Och escape-sekvenser inleds med ett bakåtsnedsträck, tror jag det heter på svenska då, va? Backslash. Och då kan man bara spränga in det i strängen i sig, och när man sen skriver ut och presenterar den här strängen då blir det en ny rad i konsolfönstret. Då har vi Visual Studio Code. Vi ska ta och lägga dit en ny fil här. App.js.
Nu har jag skrivit en sträng här. Hej hopp. Den står inom citattecken eller citationstecken. Nu har jag följt guiderna när jag har installerat det här. Eller jag har skrivit guiderna efter hur jag har installerat det här. Kanske det snarare blev. Och då får vi fel här då. Strings must use single quotes, som det här heter på engelska, alltså apostrofer. Så nu blir den jätteglad då. Försvinner den röda strecket i alla fall. Message där, vad det nu är för någonting. Det är fortfarande rött där, men det får vi väl acceptera att det är så. Tills vi vet vad man kan göra med den där. Men jag vill bara visa det här att kodstandarden säger att vi ska använda oss av apostrofer och inte citattecken. Har inte sparat det eller? Det gick inte ens att exekvera programmet när jag inte följde kodstandarden. Men det fungerar. Det går att köra det. Men inte i den här kursen, för kodstandarden talar om för oss att det måste vara apostrofer och inte citationstecken. När det kommer till andra programspråk så kanske det är som så att då kan man inte alls använda citationstecken eller apostrofer, utan måste man använda citattecken. Men inte i den här kursen. Här är det apostrofer som gäller. Och Rocky, klockan är 14.02. Nästa del av föreläsning börjar om en kvart. Ungefär så där. 14.15 kör vi igång då. Så nu tar vi en paus på en kvart. Okej, det har varit lite diskussioner och sådär här i på Slack här runt omkring kodstandard och sådana här prylar, så det är väl lika bra att man tar tag i det där sura äpplet med en gång då, höll jag på att säga. Anledningen till den här diskussionen, det är just det som jag diskuterade här innan, nämligen att strängar ska skrivas inom apostrofer och inte genom citattecken. Det är kodstandarden som vi har i den här kursen. Och den där kodstandarden som vi använder oss av, det är det som kallas då JavaScript, eller JavaScript Standard Style helt enkelt. Och den där har en jäkla massa olika regler. I princip kan vi säga så här, det är ointressant vilka de är. Det intressanta är att vi ska följa dem. Och vi ska göra alla som läser den här kursen. Och reglerna, det är, de sammanfattas här också. Vi ska ha två stycken mellanslag för någonting som kallas indentering. Kommer ni att veta vad det är för någonting? Då står det single quotes for strings, alltså vi ska använda apostrofer och inte citattecken. Variabler, vad det nu är för någonting, de måste användas, annars så får man ett felmeddelande. Vi ska inte använda oss av semikolon i år då, för den här standarden som vi använder oss av i år, som skiljer sig från standard vi använder oss av tidigare år, säger att vi inte ska göra det. It's fine really. Där kan man gå in och läsa om allting sånt här, men det är den här standarden som vi följer i alla fall. Och varför har vi då bytt då? Tidigare år har vi kört enligt Googles standard. Den här är mycket lättare att konfigurera. Man behöver inte konfigurera den alls, det är därför. Den är väldigt lätt att använda, så för att underlätta för er som vi har valt att köra enligt den här standarden i alla fall, så får vi se hur det går i alla fall. Men det är de här reglerna som finns, det är de som ni ska följa när ni skriver programkod på olika sätt. Och det är alltså det som ni gör när ni konfigurerar upp er utvecklingsmiljö, det är att ni installerar ett tillägg då till Visual Studio Code som använder sig av den här standarden. Som heter JavaScript Standard Style då också. Så att den kontrollerar så att texten eller källkoden som ni skriver uppfyller de här kraven enligt det här.
varför är det här viktigt då? Kan ni inte få skriva hur ni själva vill? Ja, det kan ni väl få göra kanske. Men när ni kommer ut i verkligheten och sitter och jobbar på ett företag så kommer det företaget ha en kodstandard. Och det är viktigt att ni lär er att skriva kod utan ut efter en kodstandard. Vilken är snudd på ointressant egentligen? Nu kör vi den här i år i den här kursen. Och det är den här vi ska följa. Och det här är ett viktigt stöd också när man lär sig programmera. Så att man får hjälp när man skriver koden så att den inte ser ut precis hur som helst. För kod ska vara lätt att läsa. Och formaterar man sin kod då på ett dåligt sätt så den blir svår att läsa. Det blir ju inte lätt att skriva koden heller då. Alltså därför så har vi den här då som ska hjälpa till att skriva koden på ett bra sätt. Sen kan man ju alltid ha synpunkter på enskilda delar av de här reglerna som den här definierar. Men okej, det ska vara apostrofer och inte citattecken. Vi ska inte ha några semikolon och sådana här grejer heller. Som ni kommer att se. Men mer om det här med semikolon kommer vi väl till. Sen kommer ni ju komma i kontakt med massa andra programspråk som har helt andra regler beträffande de här sakerna. Men som sagt, i årets kursomgång och framtida omgångar kommer vi säkert att köra efter nästa andel. Datatypen string, den släpper vi väl där då. Nu har vi pratat lite om hur man representerar tal, hur man representerar texter och sådana grejer. Om någonting är sant eller falskt då? Ja, i JavaScript så har vi datatypen boolean för att hålla ordning på det här. Och den kan bara ha två värden. Det är väldigt, väldigt lätt det här. Det är antingen true eller false. Och för att åstadkomma ett värde då som antingen är true eller false, då får man då jobba med jämförelseoperatorer. Det här är alltså en annan grupp av operatorer. Jag menar, vi har redan berört de aritmetiska operatorerna som finns. I samband med datatypen number, där vi hade addition och multiplikation och vad det nu var för någonting. Va? Men när vi vill ta och jämföra saker med varandra, då använder vi oss av jämförelseoperatorer. Som vi har då mindre än, större än, mindre eller lika med, större eller lika med. Och sen så det här som jag bara visar här. För de här ska ni aldrig skriva. Man kan undersöka ifall ett tal är lika med ett annat tal till exempel. Man kan undersöka ifall ett värde är skilt ifrån ett annat värde. Men man ska inte använda sig av de här när man skriver två stycken likhetstecken efter varandra. Eller ett utropstecken följt av ett likhetstecken, lika med ett tecken. Utan vi ska istället använda oss av de här. Där vi skriver tre stycken likhetstecken efter varandra, respektive ett utropstecken och två stycken likhetstecken. För de jämför även typen och inte bara värdet i sig. Jag vill ta och visa något litet exempel med det där. Vad jag skulle ta och visa. Det var någonting med, just det, var det här med två likhetstecken eller tre likhetstecken, va? Vi kan väl ta dem från höger eller från vänster till höger här. 5 mindre än 3. Är det sant eller falskt? Falskt, va? 5 är ju inte mindre än 3. 5 är större än 3 då. Är det sant eller falskt? Ja, det är ju sant, va, så då blir det väl true, hoppas jag. 5 är mindre än lika med 3. Är det sant eller falskt då? Ja, det måste väl vara falskt, va? Är 5 är mindre än 5? Nej, det är falskt. Är 5 mindre eller lika med 5? Ja, det är ju sant. Då har vi jämförelseoperatorerna. De ger antingen true eller false som ett svar tillbaka, va?
Okej då. Är 5 lika med strängen 5? Är talet 5 lika med strängen 5? JavaScript tycker att det är så, för den tittar på strängen och så gör den om det till ett värde av typen number, och sen så sker själva jämförelsen, va? Men vi skulle inte använda 2 likhetstecken, va? Vi skulle använda oss av 3 likhetstecken. När vi använder oss av 3 likhetstecken så innan den börjar jämföra värdena så kontrollerar den om typen är densamma. Och det är den ju inte, så därför så svarar den false här nu då. Ni ska aldrig använda er av 2 stycken likhetstecken när ni gör en jämförelse. Sen finns det säkert några väldigt bra undantag i det här fallet, men i den här kursen så finns det inga väldigt bra undantag. Använd 3. För om man nu tittar på det här så, vad är det den börjar med att jämföra? Jo, det är ju typen som 5 har, och det är ju number, va? Typen som strängen 5 har. Ja, det är ju string, va? Number, string, ja, det är ju inte, de är ju inte samma, va? False. Så det är därför som den ger tillbaka false när vi använder 3 då. Den där jämförelsen number gentemot string, den sker inte alltså när vi har 2 stycken då. Ska man då resonera runt omkring flera olika booleska värden då? Men när vi har en tal så kan vi summera och addera dem, eller summera och ta differensen mellan olika tal. Okej, booleska värden då, hur kan vi göra motsvarande saker där? Ja, det kan vi göra, men då använder vi oss något som kallas då logiska operatorer. Det kan man då säga, det använder man just i samband med booleska värden, och det finns ett antal olika sådana här logiska operatorer där, och eller and på engelska, eller or, och sen icke som är ja, not då, där har vi 3 stycken som man använder rätt så frekvent. Så finns det några stycken andra också, som xor till exempel, men de där kan man då använda så, då skriver man 2 stycken då, 2 stycken och tecken. True and false läser man ut det här som vi har här, och true or false och sen not false, och not false det måste liksom, det blir ju det inverterade värdet så att säga av false som är true. Det kan bara bli true eller false och ingenting annat. Och de här grejerna, de sitter ju i ryggmärgen efter ett tag vad det blir för någonting egentligen, va? Och sitter det inte i ryggmärgen, okej då, då får vi väl hålla på lite med någonting som heter sanningstabeller. Är det någon som har läst digitalteknik här? Det är det aldrig. Jo, ändå. Det här är jättelätt då. Eller borde vara det. Här har vi ett sanningstabeller. Och vi har ju 1 och 0, så det är ju 4 olika kombinationer som vi kan ha mellan 2 olika värden då. 0 och 0. Eller 0 och 1 och 1 och 0 och 1 och 1 som vi ser här då. Och det är motsvarigheten som vi har här uppe. False är 0 och 1 är true. Okej? Hur ska man då tänka när man har och eller and då? Jo, då kan man ju tänka som så att vi har en multiplikation. Då blir det rätt det här, va? Så om vi har 0 gånger 0 så blir ju det 0, va? Har vi 0 gånger 1 så blir ju det 0. Har vi 1 gånger 0 så blir det 0. Har vi 1 gånger 1 så blir det 1. Lätt. Så har vi 2 stycken värden här då. 0 eller 1, eller för all del om vi ska hålla oss till datatypen boolean här, så true eller false då. Så är det så man kan tänka. Man kan tänka multiplikation. Och så får man ju så här översätta huvudet då, att false det är 0 och true det är 1. Det, va? Och eller då, hur ska man tänka då i samband med den då? För då har vi ju motsvarigheten här då. Fortfarande har vi 0, 0, 0, 1, 1, 0 och 1, 1, va? Då har vi vår tabell med värden. Då tar vi plus istället här då. 0 plus 0, 0 plus 1 och 1 plus 0. Och det där blir ju 0, 1 och 1, va?
Och sen så har vi ju 1 plus 1 som blir 1, inte 2. Vi blev en binär värde, antingen 0 eller 1, det kan aldrig vara någonting annat. Så 1 plus 1, när vi tänker i den här världen i alla fall, det blir 1 och ingenting annat. Och icke, det är ju liksom det andra värdet då. Så något 0, det blir ju 1, och något 1, det blir ju 0, va? Ja, då ska vi försöka hitta på en metafor till då, för det här var ju stökigt att fundera över. Nu ska vi ta and är tanken här nu då, va? Det här är en elektrisk krets. Batteri. Två stycken brytare. Och en glödlampa. Nu är de här brytarna, de är ju öppna, va? Är de slutna? Är den första sluten? Nej, det är den inte, det är falskt. Är den andra sluten? Nej, det är den inte, det är falskt. Kommer glödlampan att lysa? Nej, det gör den ju inte. Det här är ju en seriekoppling av de här brytarna. För att lampan ska lysa så måste båda två. Var slutna, va? För då har vi ju det här fallet. Den första är sluten, den andra är sluten. Okej, lampan lyser. Är det löjligt att tänka så här när man sitter och kodar då? I bilder, i figurer? Nej, det är jättebra. Jag vill ju inte påstå att jag längre sitter och tänker kanske så här just kring det här problemet, utan jag kanske har andra bilder i huvudet när jag sitter och kodar. Men bilder när jag sitter och kodar, det har jag definitivt. Och ofta när jag sitter och börjar skriva större applikationer, då har jag en stor trave, eller stor och stor, en trave med A3-papper framför mig. Och där sitter jag och ritar programmet och löser problemen. Sen sätter jag mig i tangentbordet och kodar det då. Då kan det dyka upp sådana här bilder ibland. Så det kan vara bra liksom att kanske inte sätta ord på det som man vill lösa, men man kan rita en figur runt omkring det, va? Och det här är bara liksom en metafor då för att hjälpa er att förstå just det, hur det här med and och or fungerar då, va? Det här var ju and i det här fallet då. Ja, det var ju det där med lampor som löser allt möjligt sånt där, va? Okej då, hur ser det ut då med eller istället då? Ja, vi kan faktiskt använda fortfarande samma metafor runt omkring det här. Vi ska ha en lampa som lyser här borta. Men istället för att det ska bli en seriekoppling så får det väl bli en parallellkoppling då, va? För det här symboliserar eller. Och är det nu så då att vi ser till så att vi sluter den där. Då är den första. Är den sluten? Ja, det är sant. Är den andra sluten? Nej, det är falskt. Okej då. Den första var sluten och den andra var inte sluten. Då kommer lampan att lysa. Och det kan väl funka när vi har en parallellkoppling. Ja. Om jag nu har ritat det här rätt. Det har jag inte. Så får det bli. Kanske det fungerar i verkligheten också. Men där, så kan man ju fundera runt omkring det här med and och or. Och det här kommer ni bli utsatta för. Garanterat. Och det är det som man har de här logiska operatorerna till. När vi har flera sådana här värden. Jaha, är man under 25 och är man student, då har man den här rabatten. Jag måste undersöka ifall två saker är sant eller. Ja. Då får jag väl använda and då.
Är man student eller är man pensionär, då har man de här rabatterna. Då räcker det med att man antingen eller, va? Då får man väl använda operatorn OR i så fall. Och är man anställd på ett universitet som lärare och höginkomsttagare, då är det något och då får man inga rabatter alls. Höginkomsttagare, ja, jag tackar ja. Ja, ja. Okej. Jag har bara skrivit några lösryckta uttryck här. Egentligen, men vi kan ju skriva flera olika uttryck där. Och, jag menar, och de här på något sätt då skapar ju något värde. Och som det står i det här exemplet här nu då, så okej, det är ett värde. Det här är ett uttryck också, va? Vad står det där då? 4 plus 8 gånger 3 plus 6. Det här är ju också ett uttryck som av någon outgrundlig anledning så blir det värdet 42, va? Men här kan också vara en sats då. Beroende på lite var någonstans där förekommer då. Och en sats, den kan innehålla ett eller flera uttryck. Ni ser här ibland, alltså de här kodexemplen som står, så står det två stycken snedsträck och sen är texten från och med de här två stycken snedsträcken lite gråa, det är kommentarer det. Så är det som så att man vill klargöra sin kod på något sätt, då skriver man ju en kommentar och det är det som jag gör här i de här små exemplen som finns. Och de här satserna som man skriver, det är alltså vanligt då att de avslutas med semikolon. Dock inte i den här kursen, men ni kommer att läsa mängder med kod som används av semikolon. Så ni ska så att säga förstå innebörden av det och kunna läsa kod som innehåller semikolon. Men ni ska inte skriva det i den här kursen i alla fall enligt den kodstandarden som vi använder. Ibland så måste man ju alltså skriva semikolon, till exempel samman med for-loopar och andra tillfällen också som vi inte ska gå in på för tillfället. Men kodstandarden kräver att ni inte ska använda er av det om ni inte behöver det. Och det kommer verktyget att hjälpa till med. Och tala om för er om ni råkar skriva ett semikolon någonstans där det inte förväntas. Men det finns så att säga fall där man måste skriva det. Och det här är en diskussion. Ja, snudd på lite nördnivå kan man ju tycka ibland. Ska man använda sig av semikolon eller inte? Men det där kan ni ta och googla på. Så har ni lite att göra och läsa vad olika tänkare tycker om denna livsavgörande ställningstagande om man ska skriva semikolon eller inte. Ni ska behärska båda två. I den här kursen ska ni visa att ni behärskar att skriva JavaScript utan att använda semikolon. Mm. 42 meningen med livet. Visst är det så. Lyftarens slår väl till här på något sätt. Ja, kan vara så. Nu är det dags att prata lite variabler. Nu har jag skrivit ett jättekomplicerat uttryck här. Eller en sats som ni så önskar kanske. Eller vi kallar det ett uttryck här. 4 plus 8 gånger 3 plus 6, 42. Och sen så vill jag använda det där fler gånger. Ja, då får jag väl skriva samma sak igen då. Eller? Nej, det behöver jag inte. Jag kan tala om för
node i det här fallet, om vi ska nu vara så petiga, att den minsann ska komma ihåg det här värdet genom att stoppa in det där i någonting som kallas en variabel. I princip så är det en kasse som finns när vi kör programmet här nu då, som kommer ihåg det här. Vi stoppar ner det här värdet. I det här fallet så blir det 42 som kommer att lagras i my value. Men det är inte det som ekas ut här nu då. Det står undefined där. My value har dock värdet 42. Och det här kallas då en variabel. Det använder man alltså för att komma ihåg värden som jag på något sätt har beräknat. Ja. Varför matar den ut undefined? Det gör den alltid, konsolen här. Ja, men det gör den alltid när jag använder Node på det här viset som jag gör här. Eftersom JavaScript alltid returnerar undefined när den inte vet vad den ska returnera för något värde. Så den returnerar inte det värde som har blivit tilldelat till myValue i det här fallet. Det är först när jag skriver myValue som den verkligen talar om vad det har för något värde. Men det är lite speciellt här. Det förekommer lite diskussioner här på distans angående hur man skriver kommentarer och sånt där. Den diskussionen vill jag lägga mig i här, men inte just nu, utan jag får återkomma till det där. Men variabler hur som helst, det skapar vi då genom att skriva ett ord här, lätt. Och så namnet på variablen. Och sen så kan vi då ge variablen ett värde, precis som jag har gjort där. Och variabler använder man just för att program ska komma ihåg värden. Jag menar, har vi bestämt ett värde en gång, varför ska vi beräkna det fler gånger? När vi kan lagra undan det där någonstans. Och det där någonstans, det är en variabel. Och då kan man ju då tala om vilka variabler det är som man vill använda sig av. Och det gör man genom att använda sig av ett nyckelord eller ett reserverat ord. I det här fallet använder jag mig av ordet lätt. Och då kan jag bara skriva lätt och sen så namnet på den här variabeln. Vad kommer den få för något värde då? Jo, då kommer den få värdet undefined som kommentaren ger här. Men jag kan också i samband med att jag skapar den här variabeln så kan jag också tilldela något värde som jag gör här då. Men lätt result tilldelas också vidare. Man tilldelar alltså variablen ett värde. Man sätter inte variablens namn lika med någonting, utan man säger att man tilldelar den då. Och när vi väl har skapat en variabel och gett den ett värde, så kan vi använda den i uttryck senare då. Som i det här fallet då, så skapar vi en variabel result, ger den ett värde och sen så får den då i det här fallet då värdet 44, och så drar vi från värdet 2 då, så 44 minus 42, det blir ju, eller minus 2, det blir ju just 42. Och en variabels värde kan ändras, det hör man ju nästan, va? Variabel. Man kan ge den ett värde och sen kan man ändra på variabelns värde lite längre fram. I JavaScript, som ett löst typat språk, så innebär det här också, om det är som så att jag har skapat en variabel och gett variabeln ett värde i form av en sträng, så kan jag längre ner i programkodet ge variabeln ett värde i form av ett number eller tilltal. Det behöver inte vara samma typ, det är löst typat det här språket. Ni kommer att springa på att man skapar variabler med hjälp av ett reserverat ord som heter var. Men lätt är mycket bättre att använda sig av. Och för att jag ska kunna föra ett resonemang runt omkring det här, om man ska använda sig av lätt eller var, då måste man veta vad en funktion är och man måste veta vad scope är. Och det tänker jag inte berätta idag, utan ni får ju bara lita på mig när jag säger, använd lätt så blir allting lättare. Då jobbar man med någonting som heter BlockScope, som är lite mer bevandrade i klammerparentesernas värld.
Om ni ser lite på de här exemplen som finns, så ser ni account, result, och sen så hittar vi ett lite längre namn på en variabel, eller identifierare som man ibland kallar de här sakerna lite mer allmänt då när man namnger saker och ting. Men här är det flera ord som jag använt mig av. The meaning of life. Det är väl ingen snack om vad det innehåller för någon värde. Om man är lite bevandrad då, att då vet man ju det där, att det innehåller då värdet 42, va? Eftersom jag har namngett min variabel på ett väldigt, väldigt intelligent sätt. Jag använder mig inte bara av ABC eller XYZ eller någonting sånt här. Utan jag är väldigt mån om att hitta bra namn när man namnger variabler. För då får jag en självdokumenterande kod. Så variablers namn, det är någonting man kan fundera över. Ni kommer tycka att det här är jättesvårt med många olika detaljer runt omkring hur man programmerar saker och ting i JavaScript. Men ni kan gå ut och plocka vilken programmerare som helst på stan som har hållit på i det här liksom i decennier. Och han kommer säga en sak, det är nämligen, eller möjligtvis två saker som är svårt att programmera. Det är att kommentera sin, eller dokumentera sin kod och att hitta på bra namn på variabler. Så det är väldigt central sak att göra i alla fall. Så ett beskrivande namn, det är viktigt. Koden ni skriver blir väldigt mycket enklare att läsa och förstå. Inte bara för mig, Johan, Jan eller Jakob, utan för er själva också. För när ni har skrivit ytterligare lite kod och går tillbaka och läser det som ni skrev för två dagar sedan. Om har ni då bara kallat er data, era variabler för XYZ, vad 17 stod det för? Använder ni ett beskrivande namn däremot, okej, då blir koden mer eller mindre självdokumenterande. Och den blir enklare för er att skriva och enklare för att förstå. Så beskrivande namn på det, och nu ska det inte vara som så att i vissa fall så namnger ni era variabler på svenska och i andra fall på kanske engelska eller något annat språk. Ni ska se till så att ni är konsekventa. Så börjar ni namnge era variabler på svenska, då ska ni bara man fortsätta med det hela programmet, hela applikationen. Ni ska vara konsekventa. Men använd gärna engelska. Det blir bättre då, för då behöver ni liksom, ska ni dela med er av era färdigheter till andra människor här på jorden. Och jag menar, vi är väl 9 miljoner, sådär 10, som pratar svenska, va? Det vore kul för att vi inkluderar några fler. Och det är rätt många som pratar engelska, i synnerhet i programmeringsvärlden. Så använd gärna engelska när ni namnger saker och ting. Och det kan vara vilket ord eller vilken kombination av ord som helst. Dock finns det vissa undantag då. Jag menar, ECMAScript-standarden innehåller massa saker som beskriver hur språket ser ut och massa ord som språket måste använda sig av. De orden, de är alltså nyckelord eller reserverade ord, de kan ni inte använda. Men annars är det jättebra att använda vilka ord som helst. Och då får innehålla då, kan vi då säga, tecknen A till Z, gemener eller versaler. Inte O, Ä, Ö. Det får det, men gör det inte. Siffror 0-9, understreck, också dollartecken. Men den får inte börja med en siffra. Så ett variabels namn får inte börja med en siffra. Den kan bestå av flera ord, så det, liksom, det behöver inte bara heta count eller result, utan det kan ju vara the meaning of life. The best book ever. The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Och när man då har flera ord då, hur ska man hantera det då? Ska man skriva allting med gemener? Nej, det ska man inte. Utan då ser man till så att varje nytt ord, förutom det första då, inleds med ett stor bokstav. Och det här kallas då kamelnotation eller camel casing. Det är det ni ska använda er av när ni namnger era variabler. Och är det här viktigt då? Eller är det bara jag som står och säger massa flosker här liksom, bara för att man måste säga det? Nej, men alltså ytterst handlar det här om kodkvalitet. Men det är jätteviktigt med kodkvalitet. Och det här är ett steg så att säga, att närma sig det här liksom att skriva bra kod. Jag menar, om man tittar på kod som så att säga snurrar i professionella sammanhang. Jag menar, de små kodsnuttarna ni kommer att skriva i den här kursen, det är ett fåtal människor som kommer någonsin att läsa det, va?
Men när ni kommer ut på företag och liksom har kod som ni har skrivit som finns i produktion så att säga. Alltså den gången som ni skrev den, jag menar, den kan man bortse ifrån egentligen. Utan den där kodsnutten, den kommer kanske läsas hundratals, tusentals gånger av andra programmerare och av er själva då. Och jag menar, ett sätt att göra koden lättare att förstå, det är att liksom se till så att man namnger saker och ting på ett bra sätt. Så återigen, se till så att ni tar en funderare på hur ni, vad ni vill kalla era variabler. Det ska vara ett beskrivande namn. Var inte rädd för att skriva långa namn. Ja, men okej, 30-40 tecken, det är väl gränsen passerad, va? Men i dagens värld så har vi sådana moderna utvecklingsverktyg så vi får väldigt mycket hjälp när vi väl börjar skriva namnet på en variabel, så vi behöver sällan skriva alla tecknen, va? Så läsbarheten är den som ni ska prioritera och inte skrivbarheten, skulle jag vilja påstå. Så som vanligt då, om man får vara lite politiker då, så finns säkert undantag från den regeln. Nu ska alla orden här egentligen vara orangea då, men det blev inte riktigt så här, för de klarar inte av det här verktyget att tolka saker och ting som jag vill att de ska tolka, som jag använder mig av för att åstadkomma de här olika bilderna. Men det som ni kan råka ut för när ni tar och skapar en variabel då, det är att ni råkar välja ett av de reserverade orden. Så de här måste ni plugga på då tills nästa vecka så att ni kan dem i huvudet. Not. Nej, det behöver ni inte göra. Men det kan vara bra liksom att känna till då att är det som så att jag skapar en variabel och jag får något konstigt felmeddelande när jag exekverar och ska försöka köra den här applikationen som jag skriver. Och då kanske det är som så att jag har namngett en variabel eller försöker namnge en variabel med namnet finally. Och då kanske det kan vara som så att, ja just det, Matsan pratade någonting där om att det fanns vissa ord som man inte kunde använda. Det här ordet kan vara så, jag provar med ett annat namn istället. Ni ska inte kunna dem här. Ni kommer att kunna dem så småningom, men alltså inte till nästa vecka i alla fall, va? Och beroende på programspråk så ser de här lite olika ut såklart. Det finns, fast alla programspråk har reserverade ord. Och har man som sagt problem med namngivningen av en variabel så kan det bero på att det är ett ord som är upptaget så att säga. Okej. Måste också prata om någonting som heter funktioner nämligen här också. Det är en rätt så central del av saker och ting. Och vi ska inte börja med egentligen nu med att titta på hur man skriver egna funktioner, för det kommer ni att göra så småningom här, eller rätt så smart. Men det kan vara bra att känna till vad en funktion är innan man försöker göra, va? Okej då, vad är då en funktion? En funktion, det är egentligen en samling med massa satser som man vill ska exekveras när man säger till att köra den där funktionen. Och konsollogg, det är en funktion som skriver ut ett värde i konsolfönstret. Nej, vi kan ta det här, vi kan prata runt omkring den här. Okej, jag skapar en variabel som heter message, jag tilldelar den strängen hej hopp. Springer ni på hej hopp i något sammanhang, då är det jag som har skrivit det, kan jag säga. Jag tror det bara jag som använder mig av det där. Sen så vill jag att det ska komma ut i konsolfönstret. Och just när jag kör Visual Studio så dyker det här upp i ett fönster som heter Debug Console här. Hur sjutton är det så kommer det sig att hej hopp kan dyka upp här nere? Ett stort H, ett E, ett J, ett mellanslag, ett H, ett O, ett P och ett P till och ett utropstecken. Hur fasen hamnar det där? Ingen aning. Jag behöver inte veta det heller ändå. Jag behöver veta det att jag ska anropa en funktion som där jag skriver konsol, punkt och logg. Och sen så skickar jag med det som ska komma ut i konsolfönstret då.
Det är det jag behöver känna till. För här anropar jag nämligen en funktion som heter log. Som på något sätt är kopplat till något som heter konsol. Vi behöver inte bry oss om det där, utan vi vet bara att det funkar här. Och här skriver jag ut värdet som en variabel har. Jag kan ju såklart skriva ut ett värde direkt. Ja, tusan, jag kommer inte ihåg de där inställningarna. 42 dyker upp där. Den kan skriva ut värden helt enkelt. Och det enda jag vet hur jag ska anropa den här funktionen som heter då konsollog, och att jag ska skicka med något värde, ett argument som man kallar det. Så 42 är ett argument som vi skickar in till den där. Och sen så exekveras det många rader kod som inte jag har skrivit, utan det är någon som har skrivit det här för några decennier sedan. Som liksom har koll på det här. Hur får vi ut det här i ett terminalfönster egentligen? Och det finns ju mängder med inbyggda saker här också. Så tar vi math.round. Dot sa jag. Och skicka med då 3 eller 2 punkt 4, 5, 8, 7. Någonting sånt där säger vi väl då. Körde den eller inte? Ja, då blir det tydligen 2 för att avrunda den det här. Och jag menar, jag är rätt glad att jag slipper avrunda 2,4567 till det närmaste heltalet som i det här fallet ger mig. Det är jättebra att det är någon som har suttit och funderat på hur, vilket är det närmsta heltalet till 2,8567 egentligen. Ja, det vill jag inte skriva. Den koden som fixar det där, utan då är det väl kul att jag kan anropa en funktion som ger mig tillbaka i det här fallet 3. Och det finns så att säga mängder med inbyggda sådana här funktioner. Hittar jag inte det som jag letar efter här? Jag får bara fram hjälpen på svenska och inte på engelska. Det var ju pissigt. Det struntar vi pratar om då. Man kan gå in och läsa om alla de här funktionerna som finns i språket. Det kan man göra på MDN, Mozilla Developer Network. Där kan man ju hitta som math, mean, console, log och vad de andra tusentals funktionerna som finns, vad de kan och inte kan göra. Det var bara 2 exempel, alltså math.min som i det här fallet, eller round som jag använder mig av, och så konsol och log i det här fallet. Det är inbyggda funktioner. Sen kommer ni ju komma till när man ska skriva sina egna funktioner. Och en funktion i JavaScript, den kan man alltså skriva på
ett antal olika sätt då. Nu kommer jag inte ihåg faktiskt kurslitteraturen vad den använder sig av inledningsvis. Men här har jag två olika sätt att skriva det på egentligen. Och det som vi företrädesvis kommer att använda oss av här inledningsvis i kursen, det är den senare här där man skriver function och sen så namnet och säger hello då. Log eller min eller round eller vad det nu var för någonting jag använder om inbyggda. I det här fallet så har jag bara en funktion som heter då say hello. Och det den gör då att den ger tillbaka ett värde helt enkelt när jag anropar funktionen. I det här fallet så är det då hello world. Någonting liknande är det som ni ska alltså ta och skriva då i den första övningsuppgiften då som heter hello world. Och det här innehåller lite olika komponenter, det är som man skriver den här funktionen. Observera här nu att ja, ni som har sett JavaScript tidigare, att här finns det inga semikolon i slutet på satserna, utan det, jag följer den kodstandarden som ska finnas, som vi använder oss av i den här kursen och de här exemplen. Men vi skapar en funktion här i alla fall och använder function och så namnet då, och sen så två tomma parenteser här. Klammerparentes och mellan klammerparenteserna inuti det blocket som skapas så alltså skapar jag en variabel som heter hello world eller som heter greeting då och ger den värdet då hello world och sen så returnerar vi variablens värde. Sen lite längre ner där så anropas funktionen say hello och det är den ger tillbaka funktionen sparar vi undan i en variabel va? Och sen så ekar vi ut det med hjälp av konsol log. Men det där det står ju att läsa om mer om i kurslitteraturen och framförallt så kommer jag att prata mycket, mycket mer om det här. Men man kan alltså skapa funktioner på flera olika sätt här i JavaScript, men inledningsvis så kommer jag nog hålla mig till det här sättet att göra på syntaxen. Och sen så står det här då, returnsatsen om det finns någon bestämmer värdet funktionen returnerar och den anropas. Saknas den returneras värdet undefined och det är det som är bakgrunden till att det dyker upp undefined här i konsolfönstret. Eftersom det, när man skriver saker och ting i det så returneras det värden och returneras det ingenting så får man tillbaka undefined. Okej, första föreläsningen här nu då. Nu har jag sagt saker och ting här va? Och nu är det dags för er att fortsätta att jobba med det här. Eftersom jag kan ju inte lära er något och definitivt inte under bara en enda föreläsning. Men här har ni då i kurslitteraturen när ni kan gå in och läsa mer om de här sakerna. Men det hjälper ju inte bara att läsa om saker och ting utan man måste ju faktiskt sätta sig ner och jobba med grejerna också. Så har ni inte gjort de här inledande sakerna som den här guiden då i kursboken definierar som att skapa ett GitHub-konto, som att meddela kursledningen saker och ting. Ja, det är 142 som har meddelat just det här i alla fall. Kursledningen använder man på GitHub, men det är 208 som är registrerade, så det är några som saknas. Då ska ni ta och installera de här olika programvarorna som Git och Node och VS Code. Och det här kan ni inte göra. Eftersom inte jag har genererat upp några repon än. Det är det jag kommer göra efter föreläsningen här. Så alla ni som är registrerare och att duktiga nog att in och angett er profilinformation, ni kommer få repron. Efter föreläsningen så förhoppningsvis innan eftermiddagen är slut i alla fall. Sen att jag står här med spränghuvudvärk, det behöver inte ni bry er om. Jag fixar det här på något sätt. För då kan ni nämligen börja jobba med övningsuppgifterna. Och då är, återigen, då får man ju följa den här guiden då. Så kommer du igång med ditt repro och sen så här kommer du igång med din övningsuppgift. Och följ de här slaviskt till punkt och prickar det som står där och då kommer det att fungera saker och ting, garanterat. Då kan vi bara som hastigast gå in och titta på en övningsuppgift här, va? Som Hello World. Det är inte så mycket man ska ta och göra här. Man ska komplettera funktionen Say Hello. Känner ni igen den från den här föreläsningen, tror jag? Ja, då har ni svaret på den här övningsuppgiften och den här funktionen ska returnera strängen hello world
Men det är inte bara det ni ska göra, utan den här uppgiften är ju till för att ni ska verifiera så att ni har lyckats konfigurera er utvecklingsmiljö på ett korrekt sätt, va? Det är därför den är så enkel. Den är inte enkel eftersom det är så många olika steg som ni måste genomföra för att det ska komma så här långt. Men ni ska se till så att det som ni skriver här nu då verkligen sparas på GitHub. Ni ska kunna köra applikationen och testa den och genom att följa de här instruktionerna som finns här. Allt sånt här, förutom i kursboken här, så finns de uppgifterna här på GitHub dessutom, samt lösningar också. Så ni kan ju själva kolla upp om ni har löst det där ut efter på det viset som jag har tänkt att man ska lösa det. Jag vill bara påpeka här, det finns inte ett sätt att lösa de här grejerna, kanske den här uppgiften. Men 208 kursdeltagare, 208 unika lösningar. Och det här är min lösning som finns här i regel. Så då kan jag gå in och titta här på HelloJS. Och där kan jag då se på, aha, man ska skriva på det här viset. Och då blir de i kursledningen glada och sådär. Och då har man ju lärt sig någonting förhoppningsvis också av det här, va. Det är alltid så, till alla övningsuppgifter så finns det en lösning. Och den behöver inte alltid överensstämma exakt med det som ni har gjort. Men förutom lösningarna i sig så innehåller varje övningsuppgift tester också. Och de här testerna, de kan ni då köra och verifiera då, med hjälp av testerna då, att okej, funktionerna returnerar det de ska. Sen kanske det är som så att koden man har skrivit i alla fall i funktionerna inte är lysande på något sätt. Alltså, men den löser uppgiften i alla fall, va? Det där med om de är lysande eller inte och bra skrivna, det får ju såklart den här kodstandarden hjälpa till med så att den är i alla fall bra formaterad. Så att det inte finns några semikoner. Sen att ni har skrivit några strängar med citattecken och vilka andra nu regler det är som finns, va? Trots det kanske ni gör lösningar som suger i alla fall, men det kommer inte vi att se röken av förrän i samband med examinationen. För ni kommer alltså redovisa examinationsuppgifterna och skicka in dem på GitHub till oss. Så i samband med den muntliga examinationen med er enskilt så kommer vi att stå och läsa igenom det som ni har skrivit. Och sen så, ajabaja, så det ska ni inte göra. Bätta på det där och korrigera det där och sen så blir det väl bättre nästa gång då. Men återigen då, det här kräver ju som sagt att jag... tillgång till er profilinformation så jag kan skapa ett GitHub-konto åt er, va? Och jag gör det alltså eftermiddag. Och när ni har kommit så långt då kan ni köra igång verkligen med att jobba med övningsuppgifterna. Och även om ni inte liksom kan programmera så kan ni i alla fall följa guiderna, va? Eller hur? Det kanske är bäst att visa faktiskt det som avslutning här också. Ska vi se. Så arbetsgång med en övningsuppgift. Öppna terminalfönster. Byt till katalogen. Lägg till ett alias och lägg till övningsuppgiften. Skapa, bara lägg till och spåra den nya filen. Skicka och allting. Kontinuerligt arbetsflöde. Koda här. Skriv inte så mycket varje gång. Och så vidare. Det är bara att följa det här. Så ska det här gå bra. Ibland till och med som så finns det lite inspelade små korta, ja, ska vi kalla det då, videogiffar. Som visar lite mer handgripligt kanske hur man går tillväga när man löser uppgiften. Och just i det här fallet så handlar det ju om den här Hello World-historien. Så det vore väl tusan om ni inte kom förbi den i alla fall utan att ni behöver plåga oss i kursledningen allt för mycket. Innan tillklarar jag att läsa, eller hur? Det är alldeles lysande i så fall. Ja. Det är handledning imorgon. För VP så är det mellan 8 och 10, va? Eller förlåt mig, på torsdag. Fan, det är tisdag idag. Det är imorgon jag ska ligga nedbäddad hemma. Ja. Just det, så var det.
Bäst att stänga ner den där, för ni blir ju helt fnoskiga när ni tittar på den där animationen. Torsdag så är det ju alltså handledning 8-10 för VP, jag för mig det. Och sen från 10-12 för UDM. Förlåt? Ja, det kanske är, okej, då tvätta om då. Ja. Ni har bättre koll på schemat än vad jag har. Jag vet att jag är upptagen på torsdag förmiddag i alla fall. Och på torsdag mellan 1-3. För då är det föreläsning 2 i kursen. Okej, en fråga. Ja. Ja, jag får gå upp och titta. Det var någon som sa det att det är lite platt. Där är någon sån. Där ser du. Jaha, de har uppdaterat. Ja, och sen det är fortfarande inte ändrats utan det är på samma. Har Katrin uppdaterat schemat? Det kanske är så att hon har gjort det. Så där ser det ut för mig. Och det här är alltså kursens schema. Det är liksom, då tittar jag inte på någon andra kurs. Andra kurser som ni eventuellt läser parallellt. Ja, fråga. Det var flera olika salar under den schemaändringen. Ja, schemaändringen där på förmiddagen där, det har att göra med att ni är något fler än vad vi planerade i juni. När jag begärde det här schemat, så därför så var Johan och fixade till så att det är ytterligare salar här på campus då på torsdag. Så det är salarna 106, 107 och 108 dessutom, förutom 230. 230 har du 20 platser och sen så ner i 106, 107, 108 så är det väl, ja vad det blir då, 30 platser till att sitta. Så det hoppas vi ska räcka till. Sen får Johan och jag klona oss också, men det är en annan historia. Men håll koll på torsdagen där, om det nu blir några fler förändringar, det är det jag kan säga. Någon gång under veckan i alla fall så kommer det vara handledning och det kommer vara en föreläsning till. Okej? Tack för idag.